Konstigt. Varför är glassen alltid borta? Hej. Yasu, assalamu alaikum. Välkommen till julkalender 2017 med Pradip. Med kapten. Pradip. Om ni inte vet vad den här videon handlar om, så gå till lucka nummer 1. Då jag kommer att ge er mycket bra beskrivning på utmaningar eller luckor som vi ska göra, som vi ska ha fram till den 24 december. Nu kör vi igång. Det här är utmaning nummer 2, alltså lucka nummer 2. För det här utmaningen så behöver man full koncentration och fokus. Man ska stå helt stilla. Så här. Efter man har stått stilla och är superfokuserad, så tar man ut sin tunga och nuddar den uppe på nässpetsen. Så här ser det ut. Jag visar även från den här vinkeln för er som inte förstod den här superkrångliga utmaningen. Så igen, tungan ut. Nu där nässpetsen. Så där var dagens utmaning. Kom ihåg att efter ni har lagt upp dem på YouTube, så svara här under kommentarsfältet med er video. Eller så lägger ni upp det på Instagram och hashtaggar julkalender 2017 med Pradip. Varför är glassen borta för? Jag måste leta till min glass. Jag vet inte vad den är.